All fosterdiagnostik är frivillig. Det är du som är gravid som bestämmer om du vill ta emot information om fosterdiagnostik eller inte. Det är du som väljer om du vill göra fosterdiagnostik eller avstå. Om du väljer att göra fosterdiagnostik är det din vårdgivare som kan berätta vilka alternativ som finns för just dig. När du är gravid erbjuds du information om fosterdiagnostik. Fosterdiagnostik kan visa om det finns vissa fosterskador eller kromosomavvikelser. Det finns olika tester som kan bli aktuella för dig, såsom ultraljud, kubb, NIPT, fostervattensprov eller moderkaksprov. Det är viktigt att komma ihåg att de flesta barn föds utan några fosterskador eller kromosomavvikelser. Men det förekommer i cirka 2-3 av 100 graviditeter. Denna film ger en kort översikt över några av de tillstånd som kan testas för under en graviditet. Informationen kan vara utgångspunkt för ett samtal med din vårdgivare kring fosterdiagnostik och de tillstånd man testar för. När det gäller fosterdiagnostik så är det vanligtvis 2 typer av avvikelser som man pratar om: fosterskador och kromosomavvikelser. Fosterskador kan uppstå under vilken graviditet som helst. De sker oftast spontant, men ibland kan det finnas en ärftlighet. Du kanske känner till vissa fosterskador, såsom hjärtfel eller läppkäk- och gomspalt. Det varierar mycket hur allvarlig en fosterskada kan vara och de kan ofta behandlas. Ett exempel på fosterskador är ryggmärgsbråck. Ryggmärgsbråck innebär en öppning i ryggmärgskanalen eller skallen. Ett annat exempel är anencefali, som betyder avsaknad av storhjärnan och som är oförenlig med liv mer än några dagar. Andra avvikelser som är möjligt att testa för under en graviditet är kromosomavvikelser. Kromosomer är strukturer som innehåller vår genetiska information. Den information som styr hur våra kroppar växer och fungerar. Kromosomavvikelser uppstår när fostret har för mycket eller saknar genetisk information. En del avvikelser kan vara ärftliga, men andra kan uppstå slumpmässigt. Även om sannolikheten att få ett barn med vissa kromosomavvikelser ökar med mammans ålder, så föds barn med kromosomavvikelser av kvinnor i alla åldrar. En av de vanligaste kromosomavvikelserna är Downs syndrom, som också kallas trisomi 21. Trisomi 21 betyder att det finns 3 kopior av kromosomen 21 istället för 2 kopior. Nästan alla personer med Downs syndrom har någon grad av intellektuell funktionsnedsättning som kan variera från lindrig till grav. Syndromet innebär också ofta vissa hälsoproblem som för det mesta är behandlingsbara. Andra kromosomavvikelser som är möjligt att testa för är till exempel trisomi 18, Edwards syndrom, och trisomi 13, Pataus syndrom. Båda dessa avvikelser är förknippade med svåra medicinska komplikationer som oftast leder till tidig död redan under det första levnadsåret. Vissa fosterdiagnostiska tester kan även upptäcka lindrigare tillstånd som beror på avvikelser i antal X- och Y-kromosomer. Dessa tillstånd kallas för könskromosomavvikelser, till exempel Turners syndrom och Klinefelters syndrom. Barn med könskromosomavvikelser har vanligtvis inte någon intellektuell funktionsnedsättning, men de kan ha inlärningssvårigheter. En del av dessa tillstånd förknippas med en högre risk för hälsoproblem som dock ofta är behandlingsbara. Eftersom tillstånden kan vara så lindriga kan en del personer gå genom livet utan att någonsin veta att de har en könskromosomavvikelse. Sammanfattningsvis så kan fosterdiagnostik visa olika tillstånd från lindriga till de tillstånd som är mer allvarliga. Det är också viktigt att veta att ingen fosterdiagnostik kan hitta eller utesluta alla fosterskador eller kromosomavvikelser.
Om du har en känd familjehistoria för en specifik genetisk avvikelse, sjukdom eller fosterskada, så rekommenderar vi att du berättar det för din vårdgivare. Du kan hitta mer information på SNIFs hemsida, 1177 Vårdguiden och Socialstyrelsens hemsida. Titta gärna på de övriga filmerna i serien för att få mer information om de olika fosterdiagnostiska alternativen och hur du kan komma fram till om fosterdiagnostik är rätt för dig.